Här ska jag bryta ut variabeln som finns i parentesen och i A-uppgiften så är det lilla h. Och då tittar jag var någonstans har jag h-et. Jag har det i den termen och jag har det i den termen. Så då samlar jag alla h och jag väljer att samla alla h på vänstersidan. Då tar jag alltså att addera 3h gånger r på den sidan och jag adderar 3h gånger r på vänstersidan också. Och då får jag a gånger h plus 3h gånger r är lika med d kvadrat. Sedan så faktoriserar jag ut ett h. Jag bryter ut h alltså. H parentes a plus 3r sådär. Är lika med d upphöjt till 2. Sedan så tar jag och dividerar med a plus 3r på vänstersidan. Och jag dividerar med a plus 3r på högersidan. Då får jag den delat med den. Det blir 1. Så kvar får jag ett h. Som blir då d kvadrat dividerat med a plus 3 gånger r. Och här så har jag då h utbrutet. I B-uppgiften så ska jag bryta ut m-et. Och då så ser jag ett m där och ett m där. Då väljer jag att flytta över allting till högersidan. Så jag adderar mg på båda sidor. Sådär. Och då får jag minus mg plus mg. De tar ut varandra. Så jag får att f är lika med m v kvadrat genom r plus mg. Sådär. Båda termerna innehåller ett m. Så jag kan ta och skriva som en parentes där jag får v i kvadrat genom r plus g. Det här ska vara lika med f. Och sedan så dividerar jag med det här. V kvadrat genom r plus g på den sidan. Och dividerar här också. V kvadrat genom r plus g. Och så tittar jag på högersidan. Den här parentesen dividerat med samma parentes. Det blir 1. Så här får jag kvar ett m då. Och på andra sidan så får jag f dividerat med v kvadrat genom r plus g. Och här då så har jag mitt svar.